Jag heter Amanda Karlsson och är förbundsordförande för Svenska kyrkans unga. Och jag heter Johan Borgarde och är vice förbundsordförande för Svenska kyrkans unga. Och tillsammans med resten av förbundsstyrelsen så är vi valda på Svenska kyrkans ungas högsta beslutande organ, Stora årsmötet. Och anledningen till den här filmen är att vi ska försöka förtydliga och förklara en av de saker som vi ska besluta om på Stora årsmötet 2015. För det var nämligen så här att i Stora årsmötet 2011 så skickade två distrikt in varsin motion om att vi skulle förändra organisationens årsmötesformer. Och de här motionerna ledde till ett projekt som hette Ett enat folk som skulle utreda hur organisationens demokratiska former skulle se ut. Detta gjordes bland annat genom en demokratikonferens 2012 i Göteborg och genom att organisationens olika delar fick tycka till och säga sitt i frågan. Och det här ledde fram till att på Stora årsmötet 2013 så la förbundsstyrelsen fram proposition 2013:4, förändrade årsmötesformer, som hade försökt att samla in de tankar som var från ett enat folk. Propositionen föreslog ett antal stora förändringar som vi ska presentera nu. Och till att börja med så föreslog propositionen att vi ska ha ett beslutande riksårsmöte varje år. Och våra nuvarande årsmötesformer, de innebär att vi har ett beslutande årsmöte som vi kallar för stora årsmötet, udda år. Och jämna år så har vi lilla årsmötet som är ett granskande årsmöte. Mm. Och propositionen föreslog också att det är distrikten som ska utse och skicka ombud till riksårsmötet. Och nu så är det så att det är lokalavdelningarna som utser och skickar ombud till stora årsmötet. Och distrikten som utser och skickar ombud till lilla årsmötet. Mm. Men Johan, det här är en massa ord. Det måste finnas ett enklare sätt att förklara det här på. Det finns det! Tack vare min fina labb! Förslaget är alltså så här. Att du är medlem i lokalavdelningen. Och lokalavdelningen utser ombud till distriktsårsmötet. Och på distriktsårsmötet så väljer man ombud till riksårsmötet. Och nu så är det så att ni i lokalavdelningen utser varje år ombud till distriktsårsmötet. Udda år så utser ni också ombud till stora årsmötet. Och jämna år så är det distriktet som utser ombud till lilla årsmötet. Blev det klarare nu? Ja, men det tycker jag. Jag tycker bra. Den är bra, den bilden. Ja. Men visst finns det andra förändringar som propositionen föreslog? Mm, det finns ett par till. Kan ta dem en gång. Så här var det också. Propositionen föreslog att riksårsmötet skulle ha 149 ombudsplatser. Det innebär att distrikten har 5 basmandat och sen fördelas resten av ombuden beroende på hur många medlemmar varje distrikt har föregående år. Och som det är nu så får lokalavdelningar som har upp till 100 medlemmar skicka 2 ombud till stora årsmötet. Och de lokalavdelningar som har fler än 100 medlemmar, de får skicka 3 ombud. Lilla årsmötet har 51 ombudsplatser. Och där har varje distrikt 2 stycken basmandat. Och sen så fördelas resterande mandat utifrån hur många medlemmar som distrikten hade föregående år. Och propositionen föreslog också att förbundsstyrelsen ska väljas med växelvis avgång. Det skulle innebära att var udda år så väljer man förbundsordförande, vice förbundsordförande och 5 stycken förbundsstyrelseledamöter. Och jämna år så väljer man 6 stycken förbundsstyrelseledamöter. Och som det är idag så väljer vi förbundsordförande, vi väljer vice förbundsordförande och 11 ledamöter på stora årsmötet. Och på lilla årsmötet så sker bara fyllnadsval. Och då var det så här. Att på stora årsmötet 2013 så röstade 64% av ombuden bifall till propositionen i sin helhet. Men för att kunna göra en stadgeförändring som de här besluten innebär så krävs det antingen en kvalificerad majoritet, vilket innebär 75% av alla ombud på plats, att de röstar ja på stora årsmötet. Eller så krävs det enkel majoritet, vilket innebär 51-74% av alla ombud på plats, som röstar ja på 2 efter varandra följande årsmöten. Mm. Och här kommer vi då till poängen. Fint va? Poängen. Ta-da! Ja! Och det är så att eftersom att det var enkel majoritet som röstade på stora årsmötet, så innebär det att vi ska ta upp det här ärendet en gång till
på röstdagen, nämligen på stora årsmötet 2015. Men Johan, det måste finnas enklare sätt att faktiskt förklara hur röstningen på stora årsmötet 2013 gick till. Ja, men det finns det. Men om vi gör så här att vi föreställer oss en låda. Så du tar lådan. Yes. Och sen så öppnar du lådan. Och så får lådan vara en symbol för hur vi röstade, så att säga. Och så tar vi förslagen som vi hade. Ska vi se, vi kan börja med det vi började med. Så beslutande årsmöte varje år. Och så lägger vi ner i lådan. Och att distrikten utser ombuden. Ner i lådan. Och att det är 149 ombud på riksårsmötet. Ner i lådan. Och växelvis avgång för förbundsstyrelsen. Ner i lådan. Och så stänger vi lådan. För på stora årsmötet 2013 så beslutade vi om ärendet, eller den här propositionen, i klump. Så man kan säga att vi röstade om hela lådan. Och det innebär att eftersom 64% av ombuden röstade bifall, alltså enkel majoritet, så kommer vi alltså ta upp det här ärendet igen på stora årsmötet 2015. Och då är det så här, att eftersom att lådan är stängd, så kommer vi först besluta om lådan. Och sen kommer vi behandla de motioner som har kommit in. Och motionerna, de kommer vi behandla genom idétorg och utskott och plenum. Där vi på olika sätt diskuterar, samtalar och debatterar om de här motionerna. Och sen kommer vi till slut besluta om dem i plenum. Så. Så. Om du har det som det är i lådan, rösta bifall. Och om du vill ha det som det är idag, rösta avslag. Om du vill ha det som det är i lådan men ändra något, rösta bifall och skriv en motion. Och om du vill ha det som det är idag men ändra något, så rösta avslag och skicka en motion. Och gällande motioner, så är det jätteviktigt att din motion har kommit in till förbundet senast den 30 april. För då är det motionsstopp. Och för att skicka en motion så skriver du under den och så skickar du den till amanda.karlshamre@svenskakyrkan.se. Eller? Eller med post till oss här på förbundskansliet. Och då skriver du adressen Svenska kyrkans unga 75170 Uppsala. Och vi vill uppmana dig att du diskuterar det här. Med dina vänner. Med din lokalavdelning. På ditt distriktsårsmöte. På Twitter och på Facebook under hashtaggen SOM15. Och du kan läsa mer på www.svenskakyrkansunga.se/sam15. Du kan också läsa mer på förbundssidorna i den här troligt som kom ut i februari. Och kanske det viktigaste av allting. Kom ihåg att Gud älskar dig och kyrkan behöver dig. Och att vi ses på stora årsmötet 2015 den 5-9 augusti i Borås. Filmade du? Det är otroligt.